Jag heter Carita Henriksson och kommer från Nagu och ställer upp för SDP. Och jag heter Hanna Karlsson och ställer upp för Skärgårdens socialdemokrater SDP. Alla som inte kan bestämma hur man bor, hur det bor till exempel där personen har utsäkningsstörning. Vad tycker ni att man borde göra för att alla ska kunna bestämma var de bor? Alltså om sitt hemboende. Ja, att jag börjar. Jag börjar fortsätta. Ja. Ja, vad jag vill att man ska göra att den saken. Jag tänker överhuvudtaget så här att det där att ha rätt i ett eget hem som ni också lyfter fram här i det här kortet är säkert ingen självklarhet, speciellt då när man är person med utvecklingsstörning eller funktionsnedsättning så det där. Hur ska man kunna göra det? Man behöver skapa mera möjligheter till att kunna bo i egna hem och ha möjlighet till det stöd som man behöver för att klara sig på egen hand. Det finns förstås olika nivåer på hjälp som man behöver. Det finns säkert många människor som väldigt självständigt klarar av att bo också. Men det är överhuvudtaget att man har tillgång till en egen bostad. Så den problematiken är säkert stor, men det där, det är sådana större saker som jag tror att vi behöver inom kommunen överhuvudtaget diskutera, att det finns lägenheter på rimliga avstånd och det finns sån service att det finns kanske transportmöjligheter och tillgång till assistans då när man behöver. Så det är sådana saker som påverkar säkert, kan jag tänka mig. Det är viktigt att man får själv välja också sitt boende. Men förstås i det här fallet då, när det gäller utvecklingsstörning så måste man med stöd. Och det kostar pengar, men det får också kosta för att det finns många andra verksamheter som också kostar pengar och som behöver stöd. Att inte se det som någon annan än ett hem så behöver vi alla få ha. Och behöver vi stöd så ska vi få stödet. För samhället. Bör kommunen förbättra boendeservicen för personer med utvecklingsstörning? Hur ska kommunen förbättra boendeservicen för personer med utvecklingsstörning? Jag tror att kommunen har överlag svårigheter med boendeservice, om det sedan är fråga om personer med utvecklingsstörning eller det är fråga om åldringar, fråga om personer som överhuvudtaget behöver assistans och hjälp för att kunna bo i ett eget hem. Det är inte en särdrag bara för utvecklingsstörning, men vad ska man göra åt det? Man måste införa en diskussion och informera om den, hur viktigt det är att resursera det helt enkelt. Jag tycker att det blir så stort, ja, men det kanske är bra, men jag tycker att det blir stort, det beslutet och allt det där vetandet blir så långt borta. Ja, jag har också svårt liksom att med nuvarande resurser som det där finns. Jag vet att när vi tänker till exempel på barn där vi har kårkulla som konsulterar olika skolor och daghem där vi har barn med utvecklingsstörning. Så de här människorna åker liksom land och rike runt för att kunna liksom träffa de här barnen och familjerna. Och i en modell där all service är utspritt över nästan halva landet så det kräver åtminstone stora insatser på det där personal och tycker jag på lokal nivå också, så som Anders sa här tidigare, att hur ska man en person i Pargas veta hur en annan person behöver ha det i Helsingfors eller Mår eller någonting annat. Ja, i Ekenäs eller i... Ja, att hur ser det där livet ut där?